Tja, idag har jag lite beanbrosled som jag ska köra och lite Coca-Cola till om det blir för. Så. Okej, ska vi ta och snurra? Oj. Men vad fan. Jävlar, alltså jag är avståndig. Men alltså. Alltså, jag måste bara. Vänta, jag måste bara sätta fast den. Jag måste först stå så. Okej, det kom på orange. Vänta. Orange. Vad fan är vanligt? Vänta. Spy eller persika? Oh my god. Jag vågar inte. Jag vågar inte. Fuck. Jag får spotta ut den här. Alltså jag vågar. Nej. Bra, jag fick persika. Next one. Men alltså. Okej. Den kom det på för. Jävlar. Nej. Stinkande socka eller Tutti Frutti. Vänta, vad fan finns det nu? What fucking yes. Okej, något slut. Som. Vänta. Det här är 30. Ja, men jag tror det är den här. Ja. Fy fan vad äcklig. Okej, orange där då. En orange. What's fucking this? Nej, inga sånt. Men. Oj. Sorry. Vänta. Nej, det är snorkråka eller saftigt päron. Nej, inte dem. Vänta. De här.
Alltså fy helvete vad äckligt. Alltså det här är fucking asäckligt. Det är så vad jag ruttet ägg. Nej men. Nu ska jag få till en redig. Okej då, men what? Orange. Alltså jag kommer dö. Tänk, alltså fuck. Persikan spyr igen. Alltså jag måste fucking ta den också. Nej alltså, nej alltså. Alltså man vågar typ inte. Alltså jag kommer dö. Det här måste jag verkligen. Persika! Alltså nu dricker lite, jag blev lite törstig. Okej. Slinkande socker. Alltså nej, jag fick sickade socker förut alltså. Jag vill ta, eller socker. Ja. Jag fick sickande socker. Ja. Okej, det där var äckligt bara. Åh, fuck, alltså. Nej. What is this? Forza. Nej, nu kommer jag ut dit. Vad kollar jag där då? Who was fucking good? Nej, inte den här smak. Åh fuck alltså, tänk så får jag den. Alltså jag kommer fucking dö då. Och jag kan inte få någon blå någon gång. Nej men vad fan, det här är ju grön. Jag ska kolla bara lite bara. Tråkigt, Aftonbladet, inte min köpplatin ungefär, men jag använder den typ hela tiden. Alltså du lovar, jag fick så en snortråka förut. Okej. Det är det sista som jag inte har haft. Här, orange är... Okej. Har jag haft? Okej, ruttet ägg.
Fuck också, fuck. Oh fuck, nej jag gjorde det. Tror det var popcorn, men den var inte heller så god. Tack för det. Den blåa är tandkräm eller tandkräm var ändå ganska gott. Man ska alltid ta snabbt för då. Inte tandkräm. Om man inte orkar borsta tänderna så köper man sån här. Och äter. Smarta tipset. Okej, nej, jag vill verkligen. Gröna. Men har jag haft? Ja, den första jag har haft. Och nu ska vi se. Man känner typ en smak efter tandkrämen. Ja, ni vill inte lukta det. Jag tror den är klippt gräs, men den var så här, jag vet inte. Nej, det är så får jag hudbad. Och chokladpudding. Alltså, jag bryr mig då, det kommer ändå bli äckligt om jag får en av dem. Det här var fucking brun. Svart ska vi ha. Nej. Det här var den värsta. Okej, vi har bara kokonat och vår servett kvar. Åh fuck, jag fick vår servett. Hej då, vi avslutar den här för det var så jävla äckligt.